Jurygrupperna består av 9 stycken av TV4s lokal-tv-stationer i Sverige. Och den 10:e jurygruppen är alltså ni tittare där hemma. Och era röster är alltså värda 3 gånger så mycket som TV4s jurygrupper, så att ni kan helt klart avgöra detta. Men ta det lugnt, lyssna och vänta med ett avgörande. För att telefonslussarna kommer inte att öppna förrän alla låtarna är spelade. Och då kommer de att öppna i en halvtimme, så att det är gott om tid. Men mer om det lite senare. Först vill jag ha en stor applåd för juryns ordförande Lasse Gurell. Ja, då tycker jag att vi sparkar igång direkt. Först ut är en låt skriven ut av Thomas Törnholm och Kalle Kindbom, och den ska framföras ut av Barbados. Och Magnus Karlsson, sångare i Barbados, du fick ju en guldklav för årets sångare. Vad betyder det? Jag har varit så väldigt stolt i och med att det var både en jurygrupp som var expertpanel och sen att det var folkets röst. Så att de blandade ihop det, så jag var otroligt stolt. Förstår det. Och basist, årets basist blev du, Peter. Kul, va? Ja, också. Man visste inte att, vad som hände. Varsågod och ställ er på plats. Så ska vi börja med låt nummer 1 som heter Kom hem, och den framförs ut av Barbados. Vara min vän, kom hem.
Thomas och Kalle, hur känns det nu när ni har fått se och höra låten? Perfekt. Det är bra. Det känns jättebra. Ja. Ni har ju skrivit låtar till Barbados förut. Ja, jag har skrivit två och du har väl gjort några stycken. Ja, det har blivit några stycken. Ja. Vad betyder en sån här tävling för er? För det är ju ändå er tävling, liksom låtskrivartävling. Ja, det är väl en av de stora målen på året för min del i alla fall. Mm. Och försöka komma med. Och det gjorde ni i år. Jajamän. Ja. Mm. Kul. Helt nya i de här sammanhangen är nästa låtskrivartrio. Linda Jansson, Peter Dahl och Thomas Holmstrand som har skrivit nästa låt. Och ni skrev ju Pontares låt i Schlagerfestivalen. Ja. Mm. Och det gick ju bra. Det gick bra, ja. Skriver ni låtar med en viss artist i tanken? I Rogers fall så gjorde vi det. Mm. För det var liksom bara han som kunde stå för den låten och sjunga den låten, tyckte vi. Men nu skriver vi ju all möjlig sorts musik, olika genrer. Och det kan ju vara så att man liksom hittar en artist under vägens, eller tidens gång. Ja, det ska bli kul att höra nu. För nu har vi kommit fram till låt nummer två. Den kommer att framföras av Drifters och den heter Kom hem och sov i min säng. Vi har aldrig varit kommer än, har aldrig sovit ensam. Nu så är det tomt och tyst, fast jag vet du åkte nyss. Timmarna går långsamt, men du ringer säkert när du kommer fram. Jag har handlat efter jobbet och jag köpte lite vin. Men maten som jag lagade, det smakar ingenting. För timmarna går långsamt, men du ringer säkert när du kommer fram. Tankarna flyger iväg. Jag vill bara veta var du är. Kom hem. Kom hem och sov i min säng. Aha. Sätter mig i soffan och försöker vara lugn. Timmarna går långsamt, men du ringer säkert när du kommer fram. Tankarna flyger iväg. Jag vill bara veta var du. Kom hem, kom hem, kom hem.
Carolina Karlsson som har skrivit Helene och gängets låt. Vem är du? För att du är helt ny i de här sammanhangen också. Ja, jag kommer från Ronneby i Blekinge och jag skriver låtar och spelar i ett dansband som heter Tickis. Mm, du har inte skrivit låtar så länge va? Jag har alltid skrivit låtar, men mer till andra band så har jag skrivit ungefär i 2 år, annars är det mer till oss själva. Ja, hur känns det för dig att vara så ny och komma med i en sån här tävling? Ja, det är helt fantastiskt. Det är många band som har anmält sig och det är många bra låtskrivare, så det är helt fantastiskt. Mm, det var ju 33 låtar som blev inskickade, så att du är väldigt, det är ju, ja, i och för sig, det är ju 30% chans att komma med, men ändå, det, alltså, det måste ju kännas helt underbart. Ja, det är jättehärligt. Mm. Vi ska nu lyssna på Helene och gänget. Låt nummer 3 alltså. Och här kommer den och den heter Någonstans så finns du. På ett ögonblick, på en kort sekund, såg jag dig på en trottoar. Plötsligt insåg jag hade gått på grund. Alla känslor de fanns kvar. Och alla tankar jag hade förträngt öppnade dörrarna som jag hade stängt. Någonstans så finns du, jag vet inte var. Jag frågar inte hur, men jag bara undrar när. Allting inom mig bär din signatur och du är allt som jag begär. Och sen är höga att jag ska finna dig, för innerst inne finns hoppet kvar hos mig. Där jag nog aldrig varit förut. Hur mycket kraft som det gäller, så ska jag hitta det till slut. Visa mig vägen. Någonstans så finns du, jag vet inte var. Kan inte finna något spår. Världens orakel kan ej ge mig svar. Dyrka den skrivit Sannex låt. Och jag tänkte kolla med, nu när vi hörde Helene och gänget här, så är det ju mycket så här latinrytmer och sånt där. Tror ni att det är en stor musikalisk förändring på gång inom dansbandssvängen? Jag tror inte att det är det, jag vet att det är det. Jag tycker att det har varit det de sista 2-3 åren. Om man kollar på den här tävlingen för ett par 3 år sedan så lät det inte så här. Så att jag tycker att man kan påstå att det är en stor förändring och att den förhoppningsvis fortsätter. Ja, det tror jag nog. Det går säkert inte att stoppa. Det tror jag inte. Nej. Nej, generationsskifte och allting. Vi ska i alla fall få höra låt nummer 4 som heter Ingen kan bli som du och den framförs utav Sannex. Allt var som
Vi dansade tätt i lust och i nöd, för blindande glöd. Men sommaren dog, en dag fick du nog. Jordan tog vid för mörkare tid. Jag kan glömma mycket om vintern blir lång, men jag glömmer aldrig vår sång. Allt som är sagt om kärlek, allt som är sagt fram till nu, bleknar mot bilden jag bär på. Ingen kan bli som du. Jag går på vår strand, på hårdfrusen sand. Jag ropar ditt namn mot en främmande hand, men jag får inget svar. Du finns inte kvar. Rösten tar slut och ekot dör ut. Jag kan vandra ensam när vintern känns lång, men jag glömmer aldrig vår sång. Allt som är sagt om kärlek, allt som är sagt fram till nu, bleknar mot bilden jag bär på. Ingen kan bli som du. Jag var blind av vår kärlek. Jag grät i din famn. Det skulle alltid vara vi två, sa du och bara försvann. Som är sagt fram till nu, bleknar mot bilden jag bär på. Ingen kan bli som du. Ingen kan bli som du. Det finns en fördom mot att dansbandsmusiker inte kan spela, men det stämmer väl inte, va? Nej, det stämmer verkligen inte. Det är något rykte som någon har hittat på i popbranschen kanske. Jag vet inte. Ja, ni var väl det första bandet som liksom poppade eller rockade upp soundet lite i dansbandet? Första bandet vet jag inte. Beatles kanske var först och vi har kanske tagit lite inspiration därifrån. Ja, men då var inte du född ändå, så att jag tänker på under din livstid. Ja. Ja, det får bli Flamingo-kvintetten då, vet du, farsan. Okej, ja, och nu fick jag lite reklam för pappa också. Ställ dig på plats, Kasper, för snart ska vi få lyssna på Arvingarna nämligen. Men jag står här med Bo Larsson som har skrivit Arvingarnas låt. Och nu är det ju faktiskt så här att du är med i Bonus också, som har med ett bidrag här ikväll. Hur känns det liksom? Ja, det känns bra. Sitter du på två stolar eller var det hjärtat? Nej, en hemlis. En hemlis, det tänker jag. Ja, men nu tänker du då, vem vill du ska vinna, Arvingarna eller Bonus? Ja, Bonus som band och Arvingarnas låt. Ja, vi har i alla fall kommit fram till låt nummer 5 och den heter Du fick mig att öppna mina ögon med Arvingarna. Nästa låt är skriven av Peter och Nanne Grönvall. Och Peter, ja, du har ju musikalisk påbrå, det vet ju. Din pappa är ju en hejare på dragspel. Men nej, det tänkte jag verkligen inte göra. Det behövs inte räcka att du sitter här. Jag tänkte fråga, hur känns det att ge bort en sån låt som Det vackraste, som blev en sån brottarhit med Cecilia Wennersten?
Ja, det var ju så man måste göra för att det ska bli en hit. Jag tycker hon gjorde den jättebra. Jag är jätteglad att hon fick göra den. Absolut. Att hon ville göra det. Ja, ja, men det var väl många som ville göra den. Men hon var väl i tanken på, hos er att hon skulle göra den. Ja, vi såg henne sjunga på Sikta mot stjärna. Ja, just det. Vi tyckte att det måste ju passa. Ja. Och det gick ju bra. Ja, det gjorde det verkligen. Nu så ska vi i alla fall få lyssna på den låten som du och Nanna har gjort till ikväll. Mm. Och den ska framföras av Carina Jarnex. Och den heter Minns du hur vi älskade? Jag vet att du har haft stora framgångar inom den här tävlingen förut. Ja, det har blivit några stycken. Ja, vilka resultat har du att skryta med? 3 låtar, varav en vann då, förra året, Djupa vatten. Rosalita blev 2 förra året och Godmorgon världen blev 2 för 2 år sedan. Okej, ja, det är ett ganska bra resultat måste jag säga. Och i år så får du faktiskt vara med på scen också. Äntligen. Ja, det var väl skönt va? Ja, det var roligt faktiskt. Ja, det kanske är dags att man plockar fram de här låtskrivarna som också är musiker. Ja, eventuellt. Ja. Och du är trummis? Ja. Ja, det är lite ovanligt faktiskt att trummis skriver låtar. Vi kan vi också. Ja, det tror jag säkert. Spring och ställ dig på din plats. Låt nummer 7, Bara du, har alltså Ulf skrivit tillsammans med Niklas Eriksson och Jonas Olsson och den framförs av Bonus. Bara du. Solen strålar, flyr bort. Kvällen kom, dagen blev alltför kort.
se mig om. Sök in det du lämnar kvar här innan du gick ifrån mig. Här inom mig i minnenas värld, så långt från dig nu väntar jag här. Jag undrar, säg mig nu om du kommer åter. Allting kan bli som förut. Bara du, bara du finns i mitt inre. Var gång jag drömmer du, du är mera än ett minne. Jag aldrig glömmer att det finns stunder då jag tvekar på om det kommer en dag för oss två. Men då går min tanke tillbaka till att vi delade då. Du lever kvar, jag blundar, jag ser ett stilla svar från läppar som ler. Du säger ja till mig och tar mina händer. Allting kan bli som förut. Bara du finns i mitt inre. Var gång jag drömmer du, du är mera än ett minne. Jag aldrig glömmer. Om du känner all min längtan till dig, vet du var jag finns om ditt hjärta med. Ingen annan väcker lusten i mig. All min kärlek finns bara i mig. Bara du, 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 bara du. Fastnar jag här också. Hej Bert, hur mår du? Ja, det är väl bra. Ja, är du på väg ut för nu? Nu har du 4 låtar med i år och förra året hade du 6. Ja, det var väl ungefär så. Ungefär så? Ja, ja, det var bra. Du, vad är det största som har hänt inom dansbandssvängen i år? Ja, det största som har hänt hittills är väl att det blir en förändring på gång till nyare band och fräschare sound. Sen hoppas jag att det är stora förändringar på gång i höst här. Dansbanden börjar resa sig mot den orättvisa dansbandsbomsen. Vi har ju sett att bönderna nu har gått i bräschen för sin skatt som är orättvis. Och till och med stoppade flera som var på väg hit idag. Torny Söderberg kommit hit på grund av det. Är han bonde? Ja, det är han ju inte, men deras bojkott alltså påverkade. Ja. Och det tycker jag att dansbanden nu har ju världens chans alltså att visa det här. Faktiskt den 3 oktober tror jag man har bestämt datum. För att det här är ju fantastiskt. Rör man på sig så beskattas man med 25%. Står man och tittar på Tom Jones så betalar man 6%. Det är ungefär samma om man överför det här till industrin då, att Volvo skulle ha 25% och Toyota 6%. Jag menar, det skulle ju aldrig fungera, det vet ju var och en. Ja, precis. Det skulle aldrig fungera. Jag tror det är dags för låt nummer 8, Bert. Och den är skriven utav Henrik Setsson och Jana Vähämäki. Och Bert, jag tänkte att du skulle presentera den eftersom det här ligger dig säkert varmt om hjärtat. Kamera 6 där borta, den som lyser. Ja, vad ska jag säga? Det här är ju en låt naturligtvis utav det eminenta bandet France. Och den heter? Ja, det kan jag inte säga. Vad gör pojkarna om natten? Nej, vad pojkar gör om natten. Men här kommer den i alla fall. Du får skriva till. Thank you.
tillsammans med Peter Grundström. Då måste jag fråga så här, vem har skrivit vad? Den här har vi gjort tillsammans, text och musik. Mm-hmm. Mm. Men hur brukar det vara? I vanligtvis skriver jag texter. Ja, och varför är det så? Ja, kvinnor kanske är mer romantiska. Ja, i och för sig. Du tror inte att de är mer fega? Nej. Att våga sig på musik. Kanske tar lite längre tid. Ja, men den här har ni skrivit tillsammans i alla fall. Och du tror kanske att du kommer att skriva egna låtar i framtiden, både text och musik. Man vet. Det är möjligt. Ja. Ja, vi ska i alla fall få höra låt nummer 9, Med fötterna på jorden med Tor Görans. Jag har levt som en kung och alltid haft det bra. Ja, jag har pengar och guld, har fått vad jag vill ha. Men nu står jag här igen, som en bok från länge sedan. Där varje blad är skört och tunt och allt snurrar runt. Men jag har fötterna på jorden och livet i min hand, och jag kan då rätta orden och ta det som en man. Ja, jag har undrat, jag har svarat på de frågor som var då, och mina känslor har jag sparat till dem som kan förstå. Men jag har fötterna på jord och jag vet vad jag vill gå. Visst har det stormat ibland när allt kommer omkring, men jag gör vad jag kan, mycket mer och lite till. Och nu står jag här igen med en dröm om kärleken och med historien inom mig, och jag vet den gäller dig. Jag har fötterna på jorden och jag vet vad jag vill gå. Hon försvinner i mitt hår, och jag följer varje steg, ja varje spår. Nu tar jag fötterna på jorden och henne i min famn, och jag säger alla orden och lever som en man. Ja, jag har slutat med att undra på de frågor som var då, men mina känslor har jag sparat, de finns här för oss två. Så jag tar fötterna på jorden och vi vet var vi ska gå. Johan Fransson i Dejt, ni går ut sist här idag. Jag tänkte fråga, vad betyder en sån här tävling för er? För ni är ju ganska nya. Det betyder jättemycket för oss. Det är jättekul att få med. Och det är en sån här musikstilsförändring på gång inom dansbanden. Det kommer ju tydligt att höra på er låt. Ja, jag hoppas det. Varsågod och ta plats, så ska jag gå och prata med Thomas Gesson som har skrivit den här låten. Och Thomas Gesson, du skrev över en kopp i Vårbergs show med Lasse Stefans. Ja, och det kan man inte tro när man ser dig. Det är liksom, man har, men det är de här fördomarna man har. Ja, nej, men det tycker jag är jättekul att det har förändrats så att dansbandsgenren har blivit mycket bredare. Man ska skriva alla möjliga typer av låtar. Jättekul. Ja, det ska bli jättekul att höra vad du har hittat på den här gången, för nu är det dags för låt nummer 10, den sista låten för ikväll, och det är Date som kommer framföra den, och den heter Allt mina ögon ser. Blodet som pulserar, blickar
som förstår ljudet av två hjärtan som slår och slår. Kvällens mörker faller, luften den står still. Hela livet blir vad man gör det till. Glöm att världen finns där ute, glöm imorgon här och nu är det enda som längre spelar roll. Allt mina ögon ser, är det någon som mot mig ler? Ja, jag är fångad här och vill inte gå. Allt mina öron hör, är de ljud som din mun ger? För du är allt jag är, mina ögon ser. Heta kyssar bränner, viskningar och ljud, kroppar som vibrerar hud mot hud. Hela natten andas sång och romantik, kärleken den spelar som ljudmusik. Glöm att världen finns där ute, glöm imorgon här och nu är det enda som längre spelar roll. Allt mina ögon ser, är din mun som mot mig ler. Ja, jag är fångad här och vill inte gå. Allt mina öron hör, är de ljud som din mun ger. För du är allt jag, allt mina ögon ser. Allt mina ögon ser, är din mun som mot mig ler. Ja, jag är fångad här och vill inte gå. Allt mina öron hör, är de ljud som din mun ger. För du är allt jag, allt mina ögon ser. För du är allt jag, allt mina ögon. Ja, det var alltså de 10 bidragen. Nu är det dags för en snabb genomgång och vid varje bidrag kommer det att stå ett telefonnummer. De telefonnumren står också på text-tv sidan 682 om ni inte hänger med där. Varje telefonsamtal kostar 3,60 och telefonslussarna öppnar nu och är öppna till kvart över åtta någonting. Förra året så ringde drygt 100 000 och kom ihåg nu att era röster där hemma räknas tre gånger alltså jämfört med TV4s lokal-tv-studio Juris. Så att ni har helt klart en stor chans att avgöra den här tävlingen. Ja, så sätt igång och ring nu så ska vi få se snabb genomgången och den kommer här. Kom hem, vi börjar om igen, vi glömmer allt. Du
bara du finns i mitt inre. Var gång jag drömmer du, du är mera än ett minne. Vem vet vad pojkar gör om natten, allt man hör i skratten. Vi vill veta er hemlighet, allting som vi känner, ovissheten bränner. Vem vet vad de gör i natt. Men jag har fötterna på jorden och livet i min hand, och jag kan då rätta orden och ta det som en man. Mina ögon ser, är det någon som mot mig ler? Ja, jag är fångad här och vill inte gå. Allt mina öron hör är de ljud som din mun ger. För du är allt jag är, mina ögon. Ja, det var alltså de 10 bidragen. Ja, nu är det spännande, Lasse, för nu ska folk börja ringa. Det är nu det börjar. Det är nu det börjar, det här spännande. Vi ska lägga ut en skylt med alla telefonnummer. Och jag ska också säga att ni som inte hinner med och se alla telefonnummer finns på text-tv-sidan 682. Här kommer den skylten i alla fall. Folk har säkert redan valt vad de ska rösta på. Det tror du? Ja, det tror jag. Kanske har flera favoriter. Ja, men då får de ringa flera gånger. Mm. Alla storfamiljer och så. De har en halvtimme på sig. Ja, det ska bli riktigt, riktigt spännande. Vad tycker du om årets bidrag? Du har ju i och för sig varit med och plockat ut dem. Jag har varit med och plockat ut dem, så jag tycker de är jättebra, alla 10. Ja. Vad ska du säga? Ja, precis. Ja. Men det är spännande nu, och jag vill inte tippa, alltså, för det tycker jag är jättesvårt. Nej, det vill verkligen inte jag heller. Jag kommer ihåg hur det var förra året, för då var det också spännande. För då, den som kom tvåa då, efter TV4s omröstning av lokalkanalerna, den fick inga poäng överhuvudtaget av tittarna, och då var det spännande på slutet. Ja, det är verkligen spännande. Ja, som sagt, ja, det har vi verkligen. Det var det. Vi ses om en stund. Ring och rösta nu. Ha det bra så länge. Det är ett sånt här som vi faktiskt kan ha, tyskt. Här är koppar. Och här har jag frysen. Och den är naturligtvis välfylld med handplockade kantareller, lax. Det finns ett annat sätt att trygga sin framtid. Gör ditt premiepensionsval i höst. Mina guldskivor. Det är ju nästan imponerande själv till Dansbandslåten 2000. Hej allihopa där hemma! Välkomna tillbaka till Dansbandslåten. Och nu är det spännande. Men innan omröstningen så ska jag tala om att det bandet som vinner ikväll får, förutom äran givetvis, medverka i TV4s Godmorgon imorgon bitti, eller vad heter det? Nyhetsmorgon heter det. Med sminktid klockan 3 i natt. Och förutom det så får låtskrivare plus varje bandmedlem en resecheck på 10 000 kronor. Så att det, ja, det är inte så illa. Alltså. Ja. Ja. Men vi ska alltså börja med att friska upp minnet lite med en snabb genomgång. Och här kommer den. Kom hem. Vi börjar om igen. Vi glömmer allt. Där ute är det så kallt. Kom hem. Kom hem. Kom hem och sov i min säng. Aha. Kom hem. Kom hem och sov i min säng.
det. Allt som är sagt fram till nu bleknar mot bilden jag bär på. Du fick mig att öppna mina ögon och se kärleken. Du fick mig att öppna mina sinnen och släppa in ljuset igen. Fick mig att längta och att kunna våga älska igen. Minns du hur vi älskade och minns du känslorna som fanns? Hur vi ofta fick varandra att skratta då. Var är nu allt någonstans? Ja, minns du hur vi båda älskade? Bara du inre. Var gång jag drömmer du, du är med när eldet brinner. Vem vet vad pojkar gör om natten? Allt man hör i skatten. Vi vill veta er hemlighet. Allting som vi känner, ovissheten bränner. Vem vet vad de gör i natt? Fötterna på jorden och livet i min hand, och jag kan då rätta orden och ta det som en man. Mina ögon ser, är det någon som mot mig ler? Ja, jag är fångad här och vill inte gå. Allt mina öron hör är de ljud som din. Ja, där friskar vi upp minnet lite grann. Och jag tycker att vi ska inte hålla er på spänningen längre, utan vi ska gå över till TV4 Sundsvall. Då hälsar vi välkommen till Sundsvall och till Nöjesskrapan mitt i stan, där Sundsvallsjuryns 20 personer har sammanträtt. Och vi har beslutat oss för att ge en poäng till melodi nummer 3. 2 poäng får melodi nummer 9. 3 poäng får melodi nummer 4. 4 poäng får melodi nummer 7. 6 poäng får melodi nummer 8. 8 poäng får Arvingarna, melodi nummer 5. 10 poäng går till melodin med samma nummer, Date och låt nummer 10. Och vår 12-poängare går också det till ett Göteborgsband. Grattis säger vi till melodi nummer 1, Barbados. Kom här. Tack så jättemycket för det, Sundsvall. Och vi går rakt över till TV4 Stockholm. Välkomna med era röster. Tack för det, Tina. Ja, det finns de som säger att dansbandsmusiken inte lever här i Stockholm, men det är helt fel, för väldigt många stockholmare har hört av sig och ville vara med i årets dansbandsjury. Och yngst är 12-åriga Stina. Vilka tyckte du var bäst? Barbados. Varför då? Johan har så otroligt bra röst. Det låter bra. Då ska vi se hur resten av Stockholmsjuryn har röstat. Sannex får en poäng. Bonus 2 och 3 poängaren går till Helen och gänget. 4 poängaren ger vi Friends och 6:an Date. Och 8 poängaren får Arvingarna. Ja, spänningen stiger här i Hötorgsskrapan vid Sergels torg. Kalle, vem gav du din 12:a? Barbados. Då ska vi se om Kalle har rätt. Stockholmsjuryn har valt att ge 10 poängaren till Tor Görans. Och 12:an, den går till... Barbados! Tack för det och ha en fortsatt trevlig kväll. Tack så mycket för det, TV4 Stockholm. Vi går raskt över till TV4 Värmland.
Hej, hej, här är TV4 Värmland i Karlstad. Och vi har kommit på att det är faktiskt mycket lättare att sitta hemma framför TVn och vara klok och åsikter än att själv ha en röst och vara jury. Eller hur, Janne? Det här är svårt. Ja, det är svårt. Mycket svårt. Många bra förslag till vinnare låtar. Men du tyckte inte det var så svårt ändå, för du hade en klar vinnare. Mycket bestämd på nummer 3, Helena och gänget. Varför då? Puls. Det är det bästa jag vet. Är du bra på puls när du dansar och buggar också? Ja, det tror jag. Hur många turer kan du? 8 stycken, och det blir en totalupplevelse för den som får vara med om det. Ja, det blir intressant. Tack så mycket, Janne. Då ska ni få Värmlands röster här. 1 poäng till låt nummer 7. 2 poäng till låt nummer 9. 3 poäng till låt nummer 6. 4 poäng till låt nummer 8. 6 poäng till låt nummer 3. 8 poäng till låt nummer 5. 10 poäng till låt nummer 10 och 12 poäng till låt nummer 1. Och därmed säger Karlstad hej då, och vi lämnar över till Stockholm. Ja, tack så mycket TV4 Värmland. Då ska vi se här, då ska vi summera lite. Jaha. Barbados, 1 på 36 än så länge. Och så har vi dig 2 på 26 och Arvingarna 3 på 24. Men det är många jurygrupper kvar. Så att vi ska gå över till TV4 Bergslagen. Hej och välkomna till Klippans krogar i Västerås och TV4 Bergslagens jury. Här har vi haft en tuff omröstning med jämnt fördelade poäng. Och talesman för Bergslagens jury, Jenny Pers, kan du berätta lite hur du tycker kvällen har varit? Kvällen har varit jättetrevlig, och det var svårt att hitta en vinnare, men en mycket bra låt vann. Ja, svårt med röstningen här alltså, men vi har fått fram våra poäng och de lyder så här. 1 poäng till melodi nummer 3. 2 poäng till melodi nummer 6. 3 poäng till melodi nummer 9. 4 poäng till melodi nummer 7. 6 poäng till melodi nummer 8. 8 poäng till melodi nummer 10. 10 poäng ger vi till melodi nummer 5. Och 12 poäng, det går till melodi nummer 1. Ja, det här var allt ifrån Bergslagsjuryn, och vi önskar er en fortsatt trevlig kväll i Stockholm. Ja, tack så mycket TV4 Bergslagen. Ja, ska vi se. Barbados fortfarande etta och delad 2, Arvingarna och Dejt. Men som sagt, några jurygrupper kvar, så vi går över till TV4 Göteborg. Ja, här i Göteborg så har vi jobbat så att svetten lackar på våra pannor. Men jag tror att både juryn här bakom och jag, vi är övertygade om att vi nu vet vilken som är den bästa dansbandslåten år 2000. Det här är våra resultat. 1 poäng ger vi till Helene och gänget. 2 poäng, det går till Sannex. 3:an, den får Friends. 4 poäng, det blir Tor Görans. 6 poäng, Date. Och sen har vi 8 poäng, det ger vi till Arvingarna. 10 poäng, och nu börjar det bli spännande, det ger vi till Bonus. Och så 12:an, Göteborgs juryn tycker att den bästa dansbandslåten år 2000, den framförs utav Barbados. Och med det så önskar vi en fortsatt trevlig kväll ifrån Göteborg. Hej då. Ja, tack för det, Göteborg. Ja, Johan, hur känns det nu? Det är lite spännande alltså. Ja. Nu ligger ni, alltså nu ska vi se här, Barbados etta, och ni ligger trea just nu. Men det är väl kul för ett band som är nytt? Det är jättekul. Fortsätt rötsa på oss bara. Kom igen bara. Ja, det är bra. Lite röstfiske som sagt. Nu går vi över till TV4 Halland. Hallå, hallå, här är Hallandsjuryn som sänder från TV4 Hallands studio i Halmstad. Och vad säger ni då om kvaliteten på årets låtar? De var jättebra, men de var lika. Men lika, jag trodde ju faktiskt att dansbandslåtar skulle låta lite lika. Ja, men det var inga typiska dansbandslåtar. Inga typiska dansbandslåtar, säger Maggan. Vi ska se hur resultatet låter från Hallandsjuryn. Och ettan går till melodi nummer 3. 2 poäng, melodi nummer 6. 3 poäng till melodi 9. 4 poäng till melodi 4. Och Hallandsjuryn ger 6 poäng till melodi 8. Och 8 poäng till melodi 7. Och 10 poäng till melodi
1. Och så har det varit väldigt jämnt mellan 1:an och 2:an här i Halland. Med en poängs marginal så går 12:an till melodi nummer 5 och Arvingarna. Vi tackar från Halland. Ja, TV4 Halland gav alltså 12 poäng till Arvingarna för deras första 12 poängare hittills. Men man vet aldrig. Nu ska vi se. Barbados fortfarande etta på 70 poäng. Och Arvingarna tvåa på 54. Date fortfarande trea på 40. Och sen kommer det några på 29 och 24 och sådär. Ja, man vet aldrig. Nu är det några jurygrupper kvar. Och vi ska gå vidare till TV4 Norrbotten. Hej Tina, hej alla tittare. Välkomna till Luleå och till den norrbottniska juryn. Ingela Lekfalk, juryns ordförande, säger att det var svårt. Oerhört svårt. Alltså det var inte ens jämnt utan det var spretigt ska man kunna säga. Alla tyckte olika nästan, men till slut så enade vi oss. Ni har enat er. Och rösterna från Norrbotten ser ut så här. En poäng får låt nummer 2. 2 poäng får låt nummer 8. 3 poäng går till låt nummer 10. 4 poäng till låt nummer 7. 6 poäng till låt nummer 9. Och så till sist högpoängarna. 8 poäng till låt nummer 3. 10 poäng till låt nummer 5. Och sen till sist då 12 poäng till låt nummer 1. Här var rösterna från Norrbotten. Ha en fortsatt trevlig kväll där nere. Ja, Kasper, hur känns det? Ja, jag tycker det känns jättebra. Ja, ni fick en 12 poängare där. Ja, men det är kul för Tommy och Kim är ju från Hallands. De är ju Onsala. Ja, de har mutat hela Halland menar du? Ja, det är stor risk. Ja, det är bra gjort måste jag säga för att det är ju ganska stort. Ja, nu så ska vi se vad mina hemtrakter tycker om de här låtarna. För nu ska vi över till TV4 Öresund. Nu säger vi god kväll och välkomna till TV4 Öresund och den skånska juryn. Vid min sida här så har jag Pernilla Persson, du var med även förra året i juryn. Vad säger du om årets deltagare? Jag tyckte det var svårare i år än i fjol. Därför att i år så är det ett mer jämnt startfält. Och hur den skånska juryn har röstat, det ska ni få veta nu. Vi har givit 1 poäng till gruppen Tor Görans. 2 poäng till gruppen Bonus. Och 3 poäng går till Drifters. 4 poäng till Friends. Och sen har vi givit 6 poäng till Karina Janex. Och 8 poäng till grabbarna i Arvingarna. Och i toppskiktet så har vi 10 poäng har vi givit till Helen och gänget. Och slutligen 12 poäng som överlägsen vinnare gruppen Barbados. Och det var röstningen från den skånska juryn som önskar er där ute en fortsatt trevlig kväll. Ja, vad säger man? De åker på här, tolvorna. Magnus? Något av det värsta jag varit med om, tror jag. Något av det värsta i positiv mening hoppas jag då att det är. Ja. I nervväg så att säga. Nej, vad kul. Gud vad kul. Ja, det är jätteroligt verkligen. Nu ska vi se var jag ska vara någonstans. Där ska jag vara. Vi ska till den sista jurygruppen som alltså är TV4 Öst. Inköping och här har dansats, det har fikats och det har röstats. Desiree och Thomas, ni är mycket ute och dansar. Var det här ett bra startfält i år? Jag tyckte det var svårt. Jag tyckte det var bättre förra året. Inte riktigt min smak. Vad var det som var bättre? Lite mera variation på låtarna. Mm. Vad vill Desiree ha om det är en bra danslåt? Lite mera fart i låtarna. Du tyckte det var lite trögt helt enkelt? Ja, det var det. Vi ska titta hur ni har röstat här. Från Linköping ger vi alltså följande poäng. Vi ger 1 poäng till start nummer 6. Och 2 poäng till start nummer 9. 3 poäng till start nummer 2. Och 4 poäng till start nummer 7. Och så ger vi 6:an då till start nummer 4, 8 till start nummer 8 och 10 poäng. Det ger vi till start nummer 5 och 12 hela poäng. Det var den här juryn mycket överens om. Det gick till start nummer 1 och det var ett bra val. Ja, yes, då var det. Ja, där var alltså alla juryerna
klara med sina röster. Men nu har vi alltså den sista juryn. Och då ska jag be Lasse Gurell, juryns ordförande, komma upp. En stor applåd för Lasse. För nu är det ju spännande, för nu har ni räknat alla tittarrösterna, antar jag. Så nu det låter jag gjort. Dig ta över här. Det har alltså. Vi gjort. Nu svimmar jag väl av snart. Jag satt och räknade alla samtal och jag fick avbryta det för jag skulle in hit. Men det var ungefär 90 000 när jag gick ut som har ringt och röstat. Och nu kan man ju tycka att det här kanske är lite avgjort. Men som sportjournalisterna brukar göra så har jag tagit och tittat på att om till exempel Arvingarna skulle vinna tittarnas omröstning så räcker det med att Barbados blir femma eller sämre. Så kan det hända saker. Så vi får se. Vi börjar med trepoängaren ifrån... tittarjuryn som går till Sannex. Ingen kan bli som du. Och sen har vi då 6 poäng som tillfaller låt nummer 3. Helene och gänget. Någonstans så finns du. Sen har vi 9 poäng till låt nummer 5. Arvingarna. Du fick mig att öppna mina ögon. Nästa steg blir 12 poäng som går till låt nummer 9. Tor Görans med fötterna på jorden. Vi har 18 poäng som går till låt nummer 6. Carina Jarneks. Minns du hur vi älskade? Sen har vi 24 poängaren som går till låt nummer 10. Date, allt mina ögon ser. Så har vi 30 poäng som tittarjuryn har lagt till låt nummer 8. Friends, vad pojkar gör om natten. Och sen har vi då 36 poängen ifrån tv-tittarna och den går till låt nummer 1. Barbados kom hem. Gjort, även om man kan tycka att det var det innan, men man vet ju aldrig hur tittarna röstar. Så att nu så ska vi få Barbados upp på scenen. Upp med er killar! Och Thomas Törnholm och Kalle Kinnbom. Ja, nu ska vi se hur vi ska stå här då. Nu blir det rörigt. Kalle och Thomas, gratulerar. Där har vi. Kalle och Thomas, gratulerar så jättemycket. Och Magnus och Barbados, grattis. Vad roligt. Hur känns det? Ja, du, jag kan inte prata just nu. Alltså. Nej, vi skiter vid det. Okej, du då? Jag kan prata, det känns oerhört bra. Mycket bra. Ja, det var, han var lite mer verbal än du. Jag förstår det. Det här är ju jättehärligt. Ja, det har ni väntat på, ja. Ja. Magnus, hur känns det? Usch, jag tar till lipen här snart, tror jag. Gör det. Det skulle må då, va? Ja, det skulle jag. Nej, men grattis. Vi ska få höra Barbados göra den här låten en gång till. Och vi gratulerar er från hjärtat. Så jättekul alltså. Så vi ska få höra den här låten en gång till. Varsågoda Barbados. Ska ni stå med och dansa då? Det brukar vara lite kutym. Ja. Tack för ikväll. Tack så hemskt mycket för ikväll. Ses vi nästa år. Du gick när jag kom. Men om du stannar
Kanske du går.